Alltså girl, min pappa ringde nyss och han berättade att han återigen har blivit bortvald av patienter på jobbet för att han inte är svensk. Han har bott här i 35 år. Han kan mer svenska än dig och mig tillsammans. Det är exakt det här jag menar. Under hela vår uppväxt blev vi pushade till att arbeta hårt, studera hårt så att du kan bli något. Men efter all den tiden, du ser på våra föräldrar, vi blir ändå inte insläppta. Personerna som ser ut som oss, som representerar oss, våra förebilder, de får alltid ett nej. Det dödar allt hopp. It makes a change. I got the bubbles to make it for like I'm in.